Mitt namn är Toktem Jahangiri. Jag kommer faktiskt från samma land som Saide kommer, Iran. Jag tänkte först jag kommer att hålla tal på svenska och sen kommer jag prata på persiska. Salam mikonam, man Toktem Jahangiri hastam. Ma emruz jaloi dar edare muhajirat shahr Malmo jam shodim baraye komak va buland kardan sedaye yek dokhtar panahande irani be nam Saide. Det är så att vi befinner oss i Malmö framför Migrationsverket. Och vi har precis nu pratat också med en handläggare från Migrationsverket som kommer ut och tar emot de dokument som vi har fått från Saides läkare. Jag kan säga så att när jag började med politiken, det var en av de största skälen var handlade om migrationspolitiken som vi har just nu i Sverige. Så kan vi inte fortsätta. Just nu jag är EU-kandidat för feministiskt initiativ. Och en del av mina kamrater befinner sig just nu faktiskt på ett möte i EU-parlamentet. Och jag tänkte att lyfta de frågorna också till dem. Jag träffade Saide förra månaden. En 34-årig kvinna som sökte asyl, fick avslag. Migrationsverket vill skicka henne tillbaka. Men de kunde inte göra på grund av att läkarna har skrivit brev att hon kommer att inte överleva att den vägen långa var resan till Iran. Saide lider av en sjukdom som i denna sjukdomen det innebär att hennes lunge fungerar inte. Jag har träffat henne. Under den 2 timmar som jag har suttit med henne hon kunde knappt prata 3 eller 4 meningar. Saide är just nu inlagd på sjukhuset i Lund. Och brevet som vi har fått från överläkare, det står att om Saide får inte en lungtransplantation kommer att inte överleva. Men Migrationsverket, enligt överläkare, vill inte låta att läkarna göra sitt arbete. Det brevet som jag har fått från överläkare, nu har vi lämnat till Migrationsverket. Jag tackar stort den organisationen som Faride och alla andra som står här har bjudit mig att jag ska hålla tal. Och då vill jag gärna veta, Migrationsverket har berättat att vi ska kolla, vi ska försöka hjälpa. Men det problemet är att Saide kommer inte överleva om det ska ta så lång tid. Vi har en regering i Sverige som kallar sig till en feministisk regering. Då vill jag gärna veta som politiker, vad är Saides plats i den feministiska regeringen? Vi pratar om solidaritet, nu är det snart en val. Många politikerna pratar om solidaritet i Sverige och Europa. Många politikerna pratar om jämställdhet och jämlikhet. Och då vill jag gärna veta, vad är de politikerna? Jag ser inte någon politiker här. Och då vill jag gärna också veta, vad är Saides plats? Och detta handlar inte att vi har samlat här, det handlar inte bara om Saide. Varje vecka jag får flera olika brev från olika människor runt i Sverige som har liknande problem. De söker asyl, de blir sjuka och läkarna vill ge dem den behandling som de behöver men Migrationsverket stoppar läkarnas arbete. Sen samtidigt jag vill också prata att det kan vi inte blunda på någonting som pågår just nu mot Iran. Trump har genomfört den största sanktionen. I den sanktionen mot Iran, det ingår också medicinen. Det vill säga att människor i Iran håller på bokstavligen att dö. De människor som dö, de är inte de rika. De är inte den politikerna eller tillhåller själva regimen. Det är fattigaste, mest sårbara människor i Iran som håller på att dö. Och hur kan Sverige blunda på detta? Nu har vi haft samtal med tidningen, Skånska Dagbladet. Nu har vi haft samtal med personen från Migrationsverket som tar emot våra dokumentet. Men vi kommer att fortsätta, vi kommer skriva brev. Och jag kan gärna säga att alla politikerna, ni är välkomna till Saide som bor och inlagt på sjukhuset i Lund. Ni kan gärna komma och lyssna på den tjejen och hennes dröm. För att hon har det enda en dröm som hon har är att överleva, att inte dö, att kunna andas precis som vi. Saide kan inte skrika, Saide kan inte prata, men vi kan prata.
goda. Vi lever, vi kan andas. Och vi står här framför Migrationsverket i Malmö. Året är 2019 och vi skriker tillsammans för Saide och alla som Saide som håller på att lida i detta landet. Och detta sker inte i Medelhavet. Detta sker inte på väg till Sverige. Detta sker i Sverige året 2019. Nu höjer vi tillsammans och skriker vi för Saide och alla som Saide. Är ni förberedda? Ja. Yeah. Vad ska vi säga? Ja. Yeah. Saide, uppehållstillstånd nu! Yes, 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 Saide, uppehållstillstånd nu!